Erik Ullenhag, det är sista dagen på landsmötet och det är ett väldigt högt tempo. Igår lördag så fattades väldigt många beslut. Igår var det ju väldigt många intensiva debatter. Vi fattade beslut om att modernisera arbetsrätten på ett par punkter och införa lärlingsanställningar så att unga människor ska kunna komma in på arbetsmarknaden med lite lägre lön men ha ett jobb istället för att sitta fast i socialbidrag. Vi fattade beslut på klimatområdet om att satsa både på kärnkraft och förnyelsebar energi för att möta klimathotet och göra satsningar på elbilar. Så att bilen är ju egentligen något fantastiskt, men det är klart problemet är att idag drivs den på bensin, vilket bidrar till ökade växthusgasutsläpp. Vi fattade också beslut kring att barnkonventionen ska inkorporeras som svensk lag. Det vill säga att den ska vara en del av svensk lagstiftning ännu tydligare för att lyfta fram barnens bästa. Sen hade vi stora debatter på jämställdhetsområdet och Folkpartiets landsmöte sa ja till en vässad jämställdhetsbonus, en förenklad jämställdhetsbonus för att se till att föräldraförsäkringen kan ta ut jämnare mellan mamma och papper. Idag är det söndag, landsmötets sista dag. Vilka beslut och debatter väntar idag? Idag kommer vi att diskutera integrationsfrågan. Hur ska vi se till att få människor i arbete som flyr eller invandrar till vårt land? Hur ska vi kunna lyfta utsatta bostadsområden? Och se till så att polisen kommer även i ett område som kan vara socialt utsatt. För det är klart att om rättssamhället helt ger upp om områden som Rosengård i Malmö eller Backa i Göteborg eller Gottsunda i Uppsala, ja, då har vi verkligen misslyckats med integrationen. Det blir också större diskussion om rättspolitiken. Ska vi ha livstidsstraff eller inte i Sverige? Partistyrelserna föreslår att livstidsstraffet ska avskaffas, men där kommer det bli en mycket, mycket spännande diskussion. Sen tror jag vi landar i att vi kommer lämna Växjö och känna att vi har gjort ett fantastiskt bra landsmöte tillsammans. Folkpartiets devis för landsmötet är ja till framtiden. Känns det här som ett stort kliv framåt in i framtiden? Ja, det har varit en fantastisk vecka för Folkpartiet. Den inleddes med att Cecilia Malmström har nominerats till att bli vår nästa EU-kommissionär. Att vi har en svensk liberal som kommer att ha mycket stort inflytande i Europa. Den har fortsatt med ett landsmöte där vi har vågat blicka bortom krisen. Hur bygger vi Sverige starkt? Hur ser vi till att vi klarar oss i den internationella konkurrens genom att satsa på kunskap? Genom att det lönar sig att utbilda sig, det lönar sig att ta risker. Hur ser vi till att det ska vara så att fler vill läsa på högskolan och att högskolan håller kvalitet och att skolan faktiskt fungerar med kunskap, ordning och arbetsro? Ja, det är mycket ja till framtiden i budskapet och jag känner att vi kan känna oss väldigt starka och laddade inför en valrörelse där vi vågar stå upp för värderingar. Ibland hamnar politiken allt för trista diskussioner kring vilken plats man har på en politisk spelplan eller att man fastnar i nuet. Vi står upp för vad vi tror kommer göra Sverige mer spännande framöver. Thanks, Joel.